33, 26. En cirkel har medelpunkten i origo och radien 5. Så har vi medelpunkten där och radien 5. Så har vi radien där, radien där, radien där och radien där. Naturligtvis och alla däremellan. Så ni ser en cirkel kanske nu. Punkten x, y ligger på cirkelns rand. Ange ett samband mellan x och y som gäller för punktens koordinater. Om jag kan göra kanske så. Så. Och sen tar jag en där. Så lägger jag x och y. Så om ni ser nu. Aha, kanske ni ser inte det. Så tar jag en annan penna där. Den här är och den här är den där är radien som är 5. Så att enligt avståndsformeln så har vi där vi gul där enligt avståndsformeln lika med roten ur x först x upphöjt till 2 minus 0. X minus 0. Det går igenom origo. Kanske kan visa det också. Trots att det är tråkigt kanske för andra. Så har jag x minus 0 i kvadrat. Och y. Y minus 0 i kvadrat. Och det går av 5. Är lika med roten ur. X upphöjt till 2 plus y upphöjt till 2. Där vi kvadrat till båda. Så har vi 25 är lika med x upphöjt till 2 plus y upphöjt till 2. Det här är samband som de letar efter. Vill de att vi ska lösa y så har vi också, om vi tar minus x till båda upphöjt till 2. Så har vi 25 minus x upphöjt till 2 är lika med y upphöjt till 2. Tar vi roten ur av båda. Så har vi roten ur av 25. Det här är för mycket nu som jag gör nu egentligen. Det här är samband som om det bara y vi pratar om. Men i er bok direkt att skriva x upphöjt till 2 plus y upphöjt till 2 är lika med 25. Det var det.